Jävlar, du sticker mig! Aj! Ja, där är det! Yay! Han går till mig, så går till Niklas. Jag såg att det gick med honom i det. Nej, men han är ju sämst spelare som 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 sämst spelare. Nice! You found it! Sure! Styles. I'm running so. Mackan! Kolla på den! Super! Inte vi kan någon person! Inte vi kan någon person! Mes! För mycket! Ja, här har vi målet Linus. Jag har inte sett till den här kärlek. Det kommer så jävla dåligt. Va? Jävla mer! Vi hoppar på en fan. Hon är som polsk, jag så kommer säkert typ såna hennes kusiner som kommer typ slakta oss. Borde fast springa. What you want, bitch? Fiskladmacka. Vissa som är farliga, inte lappar. Ja, men samma sak. Slater likadant, ja. Det är typ snacknäffe. Filma. Sex i ansiktet. Jag ska ta två i rad. En, två, tre. Lalala. En, två, tre. Kör vi en till. Final. Två i rad
Nu. Hello, hello, hello. Kör! Ja,